Dags för skogsfredag igen. Denna långfredag, det är våran tredje långfredag. Fredrik, 15 april är det idag. Långfredag. Ja, det... så sa du 2020 också. Jag lyssnade igenom. Det var alla. Jag lyssnade också faktiskt lite på det. Och jag reflekterade över att jag sa det. Då tänkte jag att du ska säga det igen. Ja. Jag lyssnade igenom våra två långfredagsavsnitt 2020, så hade vi avsnitt 4, då hade vi precis börjat. Ja. Vi började lite stapplande sådär, jag tänkte jag skulle gå och podda, men det var ju inget bra, det fick vi ju bassning för jag var ju både anfodd och det väsnas och sådär, så det var ingen... Nej, jag gick men, ju också första gången. Ja, men avsnitt 4 hade vi ju fått lite koll på det i alla fall. Ja, det kan vara ett tips för blivande poddare, att gå inte och podda. Nej, i alla fall inte om ni har, inte har väldigt bra mikrofoner och väldigt bra kondition. Jag säger. Ja, så är det. Så nu står jag till, jag har gömt mig en bergskreva här så att jag inte ska få för mycket vind på mig, för det blåser lite grann, annars är det ganska fint. Men både avsnitt 55 i fjol som var långfredag och avsnitt 4 2020 så var det, verkar vara mer vårligt än vad det är nu. Det har varit lite kallt den här våren. Ja, det har det varit, och speciellt nu förra podden då, förra fredagen, då var det ju extremt alltså. Vi hade ju fått närmare 30 cm snö, och tyvärr så märker jag här nu, jag är ute i mina föräldrars skog här, att det blev en hel del toppbrott faktiskt från den smällen. Ja, ja. Det gjorde det. Ja, det var rejält som kom alltså. Ja. Men har det smält bort nu eller hos dig? Ja, det är väl kvar lite i där det inte solen riktigt kommer åt, men annars är det helt borta. Det men, kommer väl nu vår explosion här snart när värmen kommer. Ja, man blir vatten. Lite så här luttrad. Men jag vet varför behövdes det här? Ja. Det är lätt att bli negativ. Och jag åkte iväg och fick på, hade precis sett på sommardäcken, så skulle vi till Linköping på helgen. Ja. Bara åka tillbaka, betala igen, på med vinterdäcken. Och så nu så är det liksom ondgör som man säger, med det låter som en bandvagn när man åker på torr asfalt. Ja. Det är lagen om allt jävlighet, jag tror. Ja, så är det. Men du, det har varit mycket fågelkvitter i våra poddar, jag hör nu också. Precis innan vi började slå på inspelningen här så... var det ju någon som satt och spelade hos dig där du är nu som lät väldigt mycket. Det kom precis. Hundägare patrullerande där, man undrar vad som pratade här. Ja. Det var väldigt synd, för den verkar flyga iväg. För vi sa ju det, att kan vi få den på inspelning så kunde det bli en jättekul grej för podden, att lyssnarna får avgöra vad det är, för jag hade ju ingen aning. Nej, inte jag heller. Jag tänkte det kanske var näktergal eller något, men det kanske var lite väl. Det kanske ingen granskogsfågel, precis så. Men den spelar väldigt fint. Men den kanske kommer tillbaka. Vi får vara observanta och så får vi hojta till om den dyker upp helt enkelt. Då. Ja. Ja, vi ska ta bara 5 sekunder för att se om det... Vi är tysta i 5 sekunder där, får vi se. Hör då, lite. Det var nog... En bofink är det som sjunger det, men det var nog... Ja, vi får se. Men det var rätt intressant att gå tillbaka på och lyssna lite vad vi pratade om 2020. Du förutspådde högre elpriser 2020. Så pass? Ja. Så att ett tips, lyssna på våran podd så vet ni hur framtiden blir. Ja, du, nu ska vi nog inte... 2021 pratade vi om 1 000 kronor fubben för grantimmer, och det är vi ju inte riktigt än, så att det stämde ju inte något bra. Nej, men som sagt, det där är någonting, den pucken släpper vi inte. Nej. Gör vi icke, utan det, den fortsätter vi med. Men vi får se hur mycket det blir idag. Vi har en hel del annat att prata om idag också, va? Ja. Vilken ände ska vi börja, tror jag? En sak som jag hörde också är ett himla hundliv. Det kom någon som var ute och rastade 6 hundar i massa koppel här, så de rök väl ihop allihop runt kröken, tror jag. Men då får du säga dem. Nej, men en sak som vi pratade om, som du nämnde, som du hade
fått korn på var ju att... det var att det var någon stor skotare som rullade runt i skogen. Okej. Okay. Det här får vi göra om, Fredrik. Nej då, vi kör. Ja. det blir autentiskt och bra det här. Fortsätt, okay. Vad var det med stor skotare, sa du? Nej, men du sa att det var någon större maskintillverkare som provkörde en riktigt stor skotare. Och den har vi inte sett till faktiskt. Jaha. Ja, nu är du tillbaka på 2020, ja. Ja, precis. Ja, just det. Jo, men det var ju en av de allra största tillverkarna som tydligen skulle ha haft en monsterskotare. Ute i drift i Sverige. 25 tonar eller någonting sånt där. Ja, fast det blev kanske inget av det, nej. Det har vi inte hört ett jota om ju. Vi har inte sett till det. Nej. Nej. Men det var från säkra källor. Ja. Med djup försänkning direkt hos tillverkaren, så det var nog, den har nog faktiskt varit ute, fast det kanske inte, ja, den kanske ligger det lite kanske lågt. Kommer. Ja. Det kan ju vara att coronan har ju satt lite käppar i hjulet för sådana grejer också, dels i form av att de här tänkta olika lanseringstillfällena med mässor och annat har ju uteblivit, men också alla problem som företagen har haft med materialleveranser då, det är klart att det slår ju extra hårt när man ska utveckla något nytt, för det ligger man ju inte med långa förbeställningar, utan nej, så är det ju. Det beställer man väl fram grejer på kortare varsel kanske då. Ja, absolut. Ja, men nej, det var ju någonting som dök upp på Skogsforum också. Nu är en ny maskin, såg jag en glimt av igår. Det var någon som har lagt upp, som man hittade en bild någonstans. Ja. Ifrån Malva. Har grejer på gång inför Elmia Wood. Ja, det var en 8-hjulig skördare, va? Ja, jag tyckte det såg så ut i alla fall. Det var lite maskerat, men nog 17 hade den 8-hjul. Ja, jag fick lite vibbar på en sån här Tiger Cat H1135 eller H09, ja, som den hette en gång i tiden. Steber tänkte jag, hette den väl innan. Ja, det var ju den som blev Tiger Cat, va? Lite åt det hållet då. Ja, precis. Får vi se. För den är ju borta från marknaden i princip, den maskinen, va? Jag pratade ju med Tiger Cat om det för några år sedan, och de bedyrar ju och sa att de fortfarande tillverkar några sådana. Fast nu vet jag rackarna alltså. Det är någonting vi kan spana lite på, men det känns ju som... Nej, man ser inte mycket av dem. 1135 tror jag de hette, de sista där. För det var väl lite håta storlek på den i stort sett. Det var lite mindre än de minsta vanliga stickverksgående. Ja. Det var nog i paritet med H8:an, ja. Med den distinkta skillnaden att det var 4 bogis och 22,5, va, på bogisarna. Så den var ju, flöt väl fram där på bra skogsmark, men den fick väl lite kritik om det blir lite stenigt och sådär då. Mm. Och det kan man ju förstå kanske, ja, med så små hjul då. Ja. Annars så dök det upp en bandmaskin i nyhetsflödet i förra veckan. Där sa vi inget om i fredags, va? Nej, just det. Det gjorde det ju Komatsu, ja. I ett kollaboratorium med hela skogsindustrifalangen i princip, va? Ja. Hela massa gäng. Centiped heter den. Ja, det är väl 100-foting eller något, vet du det? Ja, 1000-foting, 100-foting, millipid heter väl 1000-foting, va? Ja, okej. Okay. Men de testade ju med Hägglunds bandställ, gjorde de ju. Det var ju för några år sedan. Vi hade väl lite skriverier om det på Skogsforum då, men det klarade väl inte av laster och sådär. Så det är som att de har utökat ett nytt bandställ, tror jag. Ja. Ser ut som. Att, ja, vi får se vart det tar vägen. Banden har kommit och gått. Ja, det har de gjort, och det är ganska intressant. Jag vet inte om jag skrev om det eller om jag tänkte skriva om det, men det pratade jag faktiskt med Terry. Terry är ju såna, de har ju gjort band, de är ju kända för sin bandskotare från första början. Och sen så hux flux för några 5 år sedan så började de tog fram en hjulskotare. Ja. Och där går ju trenden precis tvärtom. Jag pratade med dem för... halvår sedan någonting. Och då var det ju så att, nej men gud, vi säljer ju inga band. Nej. Det är bara 8-hjulingen som går nu. Det är en stor säljare, alla ska ha den. Ja.
Så det går lite så här diametralt, lite kors och tvärs. Man vet inte riktigt var man ska stå där. Lars Brun testade ju bandy på, när var det, 80-tal. Ja. Han körde gummiband och så satte han hjul på istället, för de höll inte. Men ja, nej, men det har varit lite. I jordbruket så finns det ju band på de större traktorerna för att få ner marktryck. Men det är ju grundförutsättningar eller markförutsättningar annorlunda också, så att det är lite enklare. Ja, precis. Men så är en annan sak som vi pratade om i 2021 på långfredagen. Det var ju faktiskt KL3 och vingård. Du nämnde vingård att han har fått lite bassning för någon betongklump. Det var den här Liljevalchsutbyggnaden där som han hade ritat på. Ja, det var någon som tyckte nu att han var utgeni. Han var, kom ju, han började bygga skyddsrum innan det behövdes, så han tänkte säga. Men jag såg det här en dag faktiskt, rätt kul. Och det här är ju, det är både kul och lite sorgligt, men han har ju nu ritat ett KL-trähus i Malmö som ska byggas, som ska bli Sveriges största kontorshus. Sveriges största, högsta kontorsbyggnad i trä. Mm. De kallar för Fyrtornet, och det är vingård som har ritat. Ja. Det ska byggas utav KL-trä, och det är väl lite limträ med också, misstänker jag. Brukar det vara de här höga stommarna. Men det som är lite sorgligt, eller sorgligt, men alltså det är ju de som levererar KL-trä, trämaterial till det här huset. Det är ju ett österrikiskt bolag som heter Binderholz. Ja. Familjen Binders, stora trävarukoncern som växer och växer och tillverkar mycket KL-trä och allt möjligt. Är inte det en liten paradox det? Jo, men det är definitivt, det är det ju. Österrike som har Europas högsta timmerpriser. Ja, ja. Absolut. Säljer KL-trä till Sverige medan vi blåser bulk så mycket det går. Ja, men jag skulle nästan vilja vända på det också. Att, nu är vi där igen. Men jag tror ju att svenska sågverk och KL-trä-fabrikatörer, de tar ju ut lika mycket som Binderholz, som inte mer. Ja, det är ju bara det att det är ju rundvirkespriset som är så extremt lågt i Sverige. Det är ju därför de tjänar pengar som gräs nu alltså. Ja. Så det kan ju vara så att Binderholz kanske är billigast. Ja, så kan det vara. Det vet man inte. De har ju på länge och är effektiva säkert, för det brukar de vara. Ja. Österrike, för de har levererat, jag såg, de har levererat flera projekt i Sverige. Alltså, de har ett projekt som har byggt 2018 i Växjö utav alla ställen, och det södra har sitt huvudkontor. Där de har byggt 172 lägenheter med Binderholz, KL-trä från Binderholz då. Och i Västerås är det någon byggprojekt på gång där som också har ett Binderholz-trä. Så att de svenska KL-producenterna har inte kapacitet att leverera. Nej. Nu är väl Södra på gång och ska starta upp sin fabrik snart. Så det blir lite mer som kommer ut på marknaden. Men jag har inte, i de här investeringsvågen som kommer nu på sågverken efter att de får in så pass mycket lönsamhet och pengar, så investerar de mycket också. Men det är ju liksom, finns ju inga av den typen av vidareförädling som man hört talas om. Utan det är ju ny sånglinje hos några. Ja, jo, men det är ju det, mer justerad kapacitet och torkkapacitet för att få igenom mer kubikmeter per dygn. Det är ju det handlar om då. Ja. Och det är klart, är timret billigt och trävarorna dyra, så vill man ju göra så mycket som möjligt. Det förstår jag också. Jo. Men det är lite tråkigt. Ja, nej, men absolut. Visst är det så. Det håller jag med om. Ja. Men det var tidigare långfredagar. Vad har hänt den här långfredagen, eller vad hände den här långfredagen? Ja. Vi ser väl fram emot, om vi ska ta det bort ifrån skogen lite, så kan väl i alla fall hos mig här, så ser vi fram emot en höjdarhelg just vårvädermässigt. Det ska ju bli skönt alltså. Ja, jag märker nu när jag står i solen här att det trycker på nu med värmen. Det skulle bli upp mot 16 grader. Ja. Det är ju underbart. Så det får ju bli en helg utomhus denna påsken. Ja. Annars så, förutom det, jag vet inte, vi släppte ju en sak igår faktiskt som vi kan prata rätt mycket om. Det är ju klimatsurfen. På iskogen.se finns det en artikel, men det är en helt egen sajt. Du får berätta om den lite, för det är ju ett mätverktyg man kallar det för, eller vad man kallar det för. Ja, nu går vi ganska långt ifrån skogen, i alla fall initialt.
Ja, nej. Men det finns kopplingar. Ja, det finns kopplingar. Ja, men det är ganska intressant faktiskt. Det börjar ju som ett internt verktyg. Jag jobbar ju rätt mycket i bakgrunden med webbutveckling, primärt av Skogsforum, men också av naturligtvis när vi bygger sajter som I skogen och forestry.com har vi också. Så det är ju några sajter som faktiskt har rätt mycket trafik som behöver underhållas och förbättras hela tiden. Så ja. Ju att du har ju en ganska tuff inställning till det här med snabbhet och hur tung en sajt ska vara. Alltså, du är ju ganska hård när det gäller att ligga liksom bästa tänkbara. Nej, men jag tror att det är enda vägen framåt. Det är att man kan inte liksom tumma på det, utan du måste se till besökaren, och det ska vara liksom angenämt att göra ett besök på en sajt. Mm. Det ska inte krångla till det, det ska gå snabbt och det ska vara säkert och man ska känna sig trygg. Det är liksom det som jag tror är väldigt viktigt. Så i det så jag har ju hållit på med en massa verktyg och byggt egna saker som jag har använt internt när jag har jobbat med våra sajter bakåt i tiden. Och det är väl egentligen ett av dem som jag satt lite på fritid nästan och plockade ihop ett verktyg som faktiskt höll för att... Vi tänkte att vi kan släppa den i en betaversion för så vem som helst får testa det. Ja. Och vi döpte det till Klimatsurfen. Ja, klimat.surf. Ja, där kan man gå in. Klimat.surf kan man gå in på. Och så kan man testa egentligen vilken sajt som helst, hur den står sig. Hastighetsprestandamässigt, hur en sajt funkar, säkerhetsmässigt, hur mycket den läcker eventuellt information. Men kanske det som är häftigast, det var ju att vi gjorde en snurra på det där vi räknar klimatavtryck då på sajten, beroende på hur tung den är. Och då kan man förklara att en webbsida, för att driva internet går det åt energi. Ja. Och när man klickar på en webbsida så händer det en massa saker i en server eller många servrar, och då det där tillsammans drar energi någonstans. Då. Och bygger man en sida på ett ineffektivt sätt eller på ett felaktigt sätt så går det åt onödigt mycket energi. Mm. Det kommer aldrig gå åt noll, men man kan få ner energiförbrukningen och klimatavtrycket. Ja, precis. Det är ju det ena, men det andra är ju det här liksom med GDPR-perspektivet, alltså integritetsperspektivet. Ja. Det är ju också ganska viktigt, för det finns ju också med det här verktyget. Ja, och det går ju hand i hand, det är ju därför vi tog med det. Det går hand i hand helt enkelt. Gör man det ena så får man det andra på något vis. Ja. Så den säkerhetsaspekten finns ju med i det här också. Men det är väldigt intressant. Jag tycker att det är väldigt enkelt förklarat, så kan man ju säga som så här, att om man öppnar en webbläsare och skriver in en adress, till exempel skogsforum.se, då är det ju rent tekniskt så att då är det ju internet som söker upp skogsforum.se, vart den finns. Den går till ett IP-nummer och den frågar IP-numret om har du någon sajt här liksom, som webbläsaren kan få av dig. Ja. Och så svarar servern, ja, det har jag, här får du den. Och så pang, och så kommer den tillbaka. Och vips, så har du liksom surfat till den sajten, säger man då. Ja. Men det som är det stora som jag märkt nu när jag satt med Klimatsurfen och har börjat kört sajter och testat nu, det är ju att det finns ju avarter som är abnorma alltså. Vi har gjort ett exempel med Landsortspress i Sverige. Ja. Vi har testat, gjort ett case med 36 sajter av Landsortspress blandade av de stora kan man väl säga då, runt om i Sverige. Och det man kan jämföra det med, om vi pratar ur den här kontexten med att en webbläsare frågar ett IP-nummer, så är det alltså så att det blir ju samma om du går in på en Landsortspress, men det blir som ett fyrverkeri kan man säga. Ja. Man frågar ett IP-nummer och sen så bygger de verkar inte tänka när de har byggt sajterna. Så det blir alltså som att det smäller av en raket. Att det bara exploderar ut en massa anrop till hela internet. Så jag tror vi tog ett exempel om man går in på Trollhättans tidning TT Ela till exempel. Då tror jag det var så att du har alltså
ett anrop, kanske med tur till Sverige. Det är inte i Trollhättan då, utan det är en server i Sverige. Och den i sin tur kastar ut, jag tror det var närmare 600 anrop runt om i världen med att hämta saker. Herregud. Ja, det är... Och det blir inte bra ur ett klimatsynpunkt alltså. Och det är för att få upp en sida på skärmen. Ja, en sida på skärmen kräver i princip att du laddar hem 600 sidor, skulle man teoretiskt sett kunna säga då. Ja, det låter ju inte effektivt för 5 euro. Nej, det är det inte. Det var väl lite därför vi tog fram det verktyget som är en rolig grej. Eller rolig och rolig, men det, jag tror att den kan tjäna sitt syfte, tror jag. Och i det här också så är det ju så att vi pratar i artikeln som jag skrev igår, så pratar vi en hel del om cookies, och det är också ganska viktigt. Nu kommer vi in på webbteknik här då, men det är ju alltså små textfiler som en sajt skapar hos dig själv, alltså i webbläsaren och i din dator. Ja, eller i telefonen. Små textfiler med information som kan vara relevant av säkerhetsskäl, men oftast är det ju så att cookies används till exempel för att de kan tala med varann, kan man säga. Alltså om man sätter en cookie, om man har varit och sökt på någonting, till exempel någon speciell kattmat eller vad vet jag. Och då kan det vara så att den cookien följer med, och när du går in på en annan sajt så visas annonser på kattmat bara för att du har en cookie sedan tidigare på en annan sökning till exempel då. Och det där är ett litet aber också, för man behöver inte så många cookies. Jag tror för att hålla säkerheten så har vi satt en gräns på att 5 cookies kan vara helt okej just ur ett säkerhetsaspekt. Och när vi drog snittet på de här 36 sajterna som hålls med landsortspress, så var det alltså så att de satte i snitt 107 cookies per sajt. Och det här alltså innan man har godkänt någonting, klicka på något godkänn och godkänn knapp. Visst. Så att ur ett GDPR-perspektiv måste det här vara totalt förkastligt. Ja, vara det är ett haveri alltså. Ja. Det är en total katastrof. Så vi gjorde liknelsen där. Det var ganska kul tycker jag. Att det är ju, om man tror att Göteborgs Kex var störst tillverkare av kakor i Göteborg, så får man tänka om, för det är GP. För jag tror de hamnar absolut i botten. Jag kommer inte ihåg nu, men det var en hejtlöst massa cookies som sätts om man går in på GP. Jag tror de satte 200 per sidbesökare eller någonting sånt där, var det när du startade upp det? Ja, 200 cookies. Det är ju helt otroligt. Ja, det är helt otroligt. Du får 200 små textgrejer på din mobil eller din dator som blir kvar där, som om du inte har ställt in inställningar tuffare då. Ja. Utan att du har bett om det innan du har godkänt någonting. Så det är lite skrämmande faktiskt. Men det finns någon som har gjort hemläxan också. Ja, nej, men absolut. Det gör det. Jag vet att vi har tittat på det här någon tidigare då du har pratat om det här. Liksom, och då har ju en del av de större storstadspressen, om vi kallar dem för det, DN och de här, har ju också legat rätt högt där. Men de har ju faktiskt gjort någon resa. Det får man då säga. Vi håller fram faktiskt som exempel Dagens Nyheter, för de har gjort ett rejält uppsving det senaste. Så de är nästan gröna i vårt verktyg. De kan jobba lite till så kommer de vara helt gröna. Så det finns absolut. Men sen så det är ändå grader i det här. För jag tror jag tog med det absolut bästa exemplet. Det är ju gamla Datainspektionen som heter Integritetsmyndigheten numera. Ja. De har en sajt som heter imy.se. Och de har ju faktiskt föregått med gott exempel. De är gröna precis rakt igenom hela kedjan. Men det hade ju varit värre än det varit tvärsom. Ja, precis. De om några. Men det finns ju ett uttryck med smed, smärre, skomakaren, käring och de sämsta skorna också. Så att, ibland är det ju så. Så kan det vara. Men någonting som vi inte har tagit upp i den artikeln och som vi inte har diskuterat än, men som vi faktiskt kan prata lite om här i podden, det är ju det flagranta att den sajt som är i botten när det kommer till klimatavtryck är ju faktiskt IPCC. Ja, det är ju lite självmål. FNs klimatpanel har den sämsta sajten hittills. Ja, det kan de ju få käka upp tycker jag. Ja, men det är ganska... Det får de faktiskt vara beredda på att ta. Ja, det får de faktiskt vara beredda på att ta.
Nej, ganska kul. Nu kommer vi ifrån ämnet, för jag brinner ju för det här med webb. Så det blir inte så mycket skog kanske här just nu. Men det kan vara intressant. Gå gärna in och kolla då. Det finns på klimat.surf. Ska funka i alla webbläsare. Är i betaläge just nu, så det kan finnas fel och brister. Men då i så fall försöker vi åtgärda dem så fort det går. Och testa era favoritsajter som ni är på mycket och kolla hur det ser ut. För det kan vara intressant att se. Och det är ju både rent integritetsmässigt. Alltså hur mycket skit sätter de på er dator eller mobil. Och ja, absolut. Hur presterar de energimässigt då? Och kopplingen till skogen, ska vi dra någonting om det? Ja, precis. Ja, men det tycker jag vi gör, för den pratar vi ofta om också. Ja, absolut. Den välsignade kårsänkan. Ja. För det är ju så att även om de gör sin hemläxa, ja, vi kan ta vårat exempel, Skogsforum, till exempel. Alltså, du har ju nog gjort mer än de flesta. Den presterar bra i det här mätverktyget, skam vore väl annars. Ja, och, precis. Men trots det så förbrukar vi ju energi, vi gör ju koldioxidavtryck, och någonstans så skulle man kunna tänka sig att man kan kompensera för det på något sätt då. Ja, och där har vi en räknesnurra på. Ja. Och det kan vi ju säga, det är nog första gången vi säger det, och vi kan göra det här i podden, att vi har alltså ett avtryck där vi har räknat vad det skulle kosta oss i EUs utsläppshandel. Ja, om man skulle köpa utsläppsrätter för att kompensera eller för att... Och skulle det vara någon skogsägare som skulle vilja avsätta lite skog för oss, så är det bara att höra av sig, för då kan vi faktiskt göra en deal där. Det kan vi göra. Ja. Så där har vi faktiskt ett case. Så där, först till kvarn får Skogsforums klimatavtryck. Ja. Precis, men nu är det inte så mycket koldioxid du släpper ut varje år, så det blir inga fantasibelopp. Men jämfört med massavgiftspriser och annat, så är det ändå ganska bra. Ja, definitivt, det tror jag. Ja. Ja. Och sen så finns det ju bara att använda verktyget och börja titta. För det finns ju faktiskt sajter som där du har en ansenlig summa per år. Ja, men du kan ta Göteborgs-Posten, räknar du på dem? Ja, de tror jag hamnar på ett klimatavtryck på, vad var det, knappt 300 000 per år, va? Skulle det kosta dem? Jag tror det var över 300 000 per år. Ja, så kanske det var, ja. Du ser. Så att, nej, men de behöver ju betala för en 300 kubik kolsänka per år drygt. Va? Ja, precis. Det är ju 30-40 hektar. Välväxande skog. Mm, så kan det vara. Någon skogsägare som är intresserad att hjälpa GP med det. Ja. Alltså det finns ju en affär här någonstans. Va? Sen kan man alltid diskutera hur den exakt hur den här kolsänkan ska göras. Men det hinner vi inte idag. Nej, visst är det så. Men det har vi pratat om tidigare. Att jag tror att det är mer optimala gallringar. Ett alternativt gallringsfritt. Eller överhållning av äldre skog. Där tror jag du har det. Där har du sweet spoten som jag tror att man kommer landa i. Ja. Och det är intressant att se. Nu har du fåglar som sitter på axeln på dig. Ja, var de nära. Bofinken satt på mikrofonen. Den känner jag igen i alla fall. Men den som var där innan, den har jag inte. Var är bofink det, eller? Det var bofinken det. Ja, definitivt. Det är liksom allmogen. Det är enda jag känner igen. Den och fiskmås. Ja, precis. Men vi har fått stöd och hjälp när det gäller fågelkvitter tidigare. Så att, hör ni fåglar som inte vi känner igen, alltså mer än bofinken och fiskmåsen, så gå gärna in i tråden och podden här. Och ja, hör gärna av er. För det var väldigt kul. Björn Ferry lyssnade ju på oss. Han identifierar ju spillkråkan. Så nu, det lätet kan jag nu. För det tyckte jag var väldigt kul att lära sig faktiskt. Den är inte så svår att känna igen kanske. Så inte så här års i alla fall när den trummar och kraxar och har sig. Nej, men vi får väl ge oss ut i påskfirandet här, Fredrik. Ja, det får vi göra. Är de tama bofinkar eller? För nu var den här var ett par meter ifrån man nu den här. Ja, han är nog, du har väl gett dig in på hans revir kanske? Ja, kanske så. Han är inte tam, han är förbannad. Försvinner härifrån betyder det. Ja, jag får dra då. Ja. Nej, men vi får väl önska alla en väldigt glad och god påsk. Ja, det får vi göra. Och sen så är det väl så att det ska bli ganska fin väder i stora delar av Sverige. Så ut i naturen, lapa sol och samla kraft inför en förhoppningsvis härlig sommar. Röj, plantera, vandra,
lapa sol. Ha en bra helg, önskar vi alla. Och vi hörs igen på fredag nästa vecka. Ja, det gör vi. Ha det så gott. Hej då. Hej då.